Vi ska titta på 5 stycken hus som kostar under 200 000 kronor. Vi tar ut och kör. Och vi kommer börja med det dyraste objektet och vandra neråt. 200 000 kronor får du betala för denna perla i Lo, Kramfors kommun. Och för de som inte vet var det ligger så kan jag med att det ligger här. Du har ju nära till Höga Kusten Airport om du vill ta dig ifrån. Kanon! Jag kan väl också meddela att det är inga palats eller herrgårdar vi kommer titta på idag. Nej, det är något. Oh, det är ju av något billigare karaktär så att säga. Men man får ju vad man betalar för. Jag tycker ändå köket ser ganska fräscht ut för att kosta så lite pengar. Alltså 200 000 kronor, det får du inte ens 2 kvadratmeter för i Stockholm innerstad. Nu är det också en av de dyraste platserna att bo på i det här landet i för sig. Men här får du ändå ett helt hus. Keep that in mind. Dubbla kylskåp. Men det här möjligtvis är en frys kanske. Plastgolv. Classic. De här skåpsluckorna. Classic. Varför har man inte målat dessa när man målar de här? De här är väldigt gula. De har gulnat. Men förutom det, ganska stort kök. Jag menar det finns säkert plats att kunna slänga in en liten köksö här om man skulle vilja. Riva ut golvet. Lägg in ett klickgolv istället. Vi är hemma. Här är nog en liten lucka där man kan låsa in en väldigt liten person. Den här, gammal. Vi har ett vardagsrum. Bra ljusinsläpp. Tråkiga tapeter. Men fint golv. Du har någon form av AC eller värmepump. Deppig planta. Annan deppig planta. Sladd. Internet. Finns plats till liksom tv-möbel här kanske. Man kan ha lite matplats här. Här kan man sitta och vänta på döden. Du kan kasta pil inomhus. Det är kul med dart så att säga. Här saknas ju återigen en liten bit vägg. Men för att hänga upp en tavla. Kontor. Samma tapet här inne ja. Jag utgår från att elementen inte funkar. För här står stort jävla el-element. Och här är en värmefläkt. Hall med 70-tals tapet. Även här något konstigt. Här är det hål. Plastgolv. Men återigen, jag ser ingen tydlig fuktskada. Jag menar, för den här prislappen får man vara tacksam för det lilla. Vi har badrummet i blått. Det här ser lite oroväckande ut. Varför är det också lappat ihop här? Det ser fuskbyggt ut. Det är nog så roligt att ha i duschen. Det har väl varit ett badkar här innan. Men jävlar vad det är vattnet har fallit långt. Stängt i halva badrummet. Rejäl sån. Det är väl bra, I guess. Sovrum. Beigt. Otroligt beigt. Bra luft ut. Läppar, kan ligga och fisa hela natten. Perfekt ventilation. Utsikt, långt till närmsta granne. Det är skönt. Om vi blir lämnade i fred, du får ett växthus. Tunna du kan elda i. Straight up hillbilly vibe. Har vi något sovrum till? Vad är det här? Är det här garderob? Jag vet inte, det ser ut som en gäststuga. Men det står förvaring i sovrum 2. Så att, jag vet inte. Det här är en konstig lucka. Jag vet inte vad den luckan går till. Ska jag klättra in här? Vad är det här inne? Ja, jag vet inte. Gult är det här i alla fall. Ja jävlar. Sjuk tapet på våning 2. Jag uppskattar den lite ändå, men man blir ju lite psykadeliskt. Vad händer här? Här är det någon spricka. Du får en skattkista. Det är ju otroligt 60-tal alltså. Det är helt galet. Golvet, väggarna, den, garderoben. Ja, nej, jag tycker det är lite coolt, men jag hade ju kanske inte valt den här tapeten själv. Shit, det är ett stort hus här. Ett stort jävla. Det är som ett vardagsrum med extra sovrum till ju. Oh, det är sån mjuk tapet. Titta. Oj, den luktar äckligt den, det vet man. Den luktar äckligt den tapeten. Vind som sett bättre dagar. Tvättstug. Som också sett bättre dagar. Luktar mugg när man har tvättat sina kläder här nere. Är det diskmaskinen? Diskar man sin disk här nere? Det är ju lite jobbigt att gå ner med sin disk från liksom köket ner i källaren. Men okej. Vad gör man inte för att spara lite cash? Okej, det var vårt första objekt. Men kanske känner du så här. Nej, too expensive. Ja, men det här objektet får 25 000 kronor mindre. 175 000. Och då får du flytta till Ragunda kommun. Det ligger då här. Till denna lilla trevliga bostad vid vägens kant. Jag tänkte så här vid vägens ände. Men det är inte långt ifrån. Du har någon liten stuga här. Jag vet inte, är det grann. Eller är det din? Ingen aning. De bor jävligt nära för att vara så jävla tomt runt omkring. Men okej. Här kan man ju bo i sin ensamhet. Vart är fan är man långt till närmsta granne om du inte bor någon i den lilla stugan bredvid. Och här har vi då köket. Något mer gammalmodigt än det förra. Får man absolut säga. Gammal spis är det. Den kanske du vill byta ut. Inga saker så på tork. Gammel Sverige. Det finns ju ett visst mått av jag väntar på döden så att säga. Men det är billigt. Du får ny kyl och frys i alla fall. Det är bra. Och jag menar hade man bara fräschat till lite så är det inte så. Men det kan väl ändå vara trevligt med den här lantliga känslan tänker jag. Kaklet är ju bra. Och hade man bara målat över det här liksom det som antagligen kanske var vitt någon gång och nu är det typ gult. Hade man målat över det, bytt ut golvet kanske, fixat det här, ja ni vet, det är lite att fixa. Men då hade det varit trevligt. Matsal med vy in till vardagsrum. Här kan man sitta och vänta på döden också. Den här tallrikar på vägg, det är något jag inte förstår. Det är ju någon gammal Sverige grej det. Tallrikar på, vad är det för någonting här? Vad är det för liten sak? I do not know. Men kakelugnen är fin. Den är fan polerad alltså in i helvete. Det är inte en fläck på den jäveln. Kolla vad den glänser. Magnifik. Över kanske måla om väggarna återigen. Men förutom det är det väl fine. Återigen, lantlig känsla såklart. Men vi är också mitt ute i ingenstans. Så att vad fan. Det passar väl. Fint golv. Oj.
Mer gammel Sverige. Här har tiden stått still från 1995. Det är en TV med VHS. Shit. Det är synd att kasta. Det är helt sjukt att tänka att det sitter folk i Sverige och fortfarande tittar på så här 4:3-TV. Det är fan galet det. Men japp, den gammel Sverige. Ta bort möblerna, måla om väggarna eller tapetsera om eller whatever. Då skulle jag säga att vi fan är all good. Jag kan ju tycka det är trevligt med såna här gamla hus. Och det ser ju inte skarret ut. Jag menar, jag visst, väggarna är lite slitna, men förutom det, det ser ju inte så fuktskadat ut. Det ser ut som det luktar äckligt här. Återigen, man får vara tacksam för det lilla. Vad är det som händer här? Här händer något konstigt. Varför man plastat här? Det var lite strange. Det har jag aldrig sett innan. Här är någon pinnar. Okidoki. Men den är fin annars. Oj. Mycket trä på övervåningen. Men jag gillar ju trä. Jag gillar naturmaterial. Roligt placerad tavla. Folk som hänger tavlor så här, det är ju märkligt. Man, du får ju hänga den mitt på vägen. Du kan inte... kant i kant med dörrkarmen. Det är väl märkligt. Övervåning i temat brunt. Det är mycket... brunt. Brun eldstad. Man ser knappt dörren. Det bara smälter kamouflerad in i väggen. Som sagt, stugkänsla. Men här har vi sovrummet då. Oj, jävlar, sova i den gammel Sverige. Shit. Detta är ju ett hushåll där tiden verkligen har stått till. Alltså, det är... Men jag alla gillar inte nymodernigheter. Han har inte ens lampskärm på lampan. Vad fan ska man med det till? Den används aldrig ändå om man kommer in med ljuset i en sån, ni vet. Ett annat sovrum. Återigen, blåsa ut all skit här. Den här är väl också lite oroväckande. Varför har man liksom satt den här? Den här känns jävligt provisorisk. Det är ju en balk, I guess, för att liksom stötta upp taket. Men det känns inte bra. Badrummet, japp. Man får badkar i alla fall. Jag gillar ju bada, men det är övrigt här. Man kanske kunde inte önska mer. Men återigen, hade du städat upp lite? För det ser ju ut som skit här. Titta vad dammet är. Kanske har blivit fine. Jag vet inte, byta ut den här. Roligt placerad. Men fan, inte too bad den där. 175 000. Jag skulle säga att den är otroligt bra skick för de pengarna. För att jag har ett annat objekt här. Och lika mycket pengar. I Falu kommun. Lite längre ner i Sverige. Och nu snackar vi ett hus med lite mer unik planlösning. Men... med något mer renoveringsbehov. Vi börjar ju här utanför, återigen, inte mycket grannar. Det är liksom, det är skog, skog och mer skog. Och vi kommer in i hemmet. Förstår ni vad jag menar med lite mer renoveringsbehov? Det är liksom svart sopsäcksplast på väggarna. Och det är, vad är det här? Är det hö? Vad är det? Men tänk att renovera upp, det är hål i taket. Stort hål i taket. Men tänk att renovera upp detta. Fan vad fett. Det är som att du bor i typ en laggård. Eller något. Ett magasin. Tänk att köra upp liksom, du kör upp. Här är det ju nu kök idag. Men tänk att köra upp ett kök här i hörnet. Man gör en liten avdelar, man gör vardagsrumsdel, sätter sovrummet här bak. Fan vad trevligt. Jag tror ju på riktigt att detta hade kunnat bli ett skitfett hus om man bara vill ju lägga liksom den där miljonen kronor som det kommer att kosta att renovera. Men du kanske är fett händig och kan liksom fixa saker själv. Jag vet inte. Det finns en potential här. Det finns inte så mycket bilder. Det är de bilderna vi får. Det var bara två bilder. Det är inte mycket att gå på. Vi vet inte riktigt hur toalettsituationen ser ut och sådär. Så det kanske, kanske är ett sämre val. Jag förstår. Men jag ville visa den som ett alternativ ändå. På något liknande tema renoveringsmässigt så har vi det här huset. 160 000. Hultsfred kommun. I nere i Småland. Coolt fönster här uppe. Man ser ju att ni ser ju själva. Ni kan ju ana hur det kommer att se ut på insidan utifrån de här bilderna. Jag menar, det är ju förspikat för fönstren liksom. Det finns mycket att göra här. Men om man är sugen på ett projekt, du kanske har fett mycket fritid. Ja, då kan det här vara huset för dig. Jag menar, titta, det finns inte ens en trappa upp till dörren. Men det finns potential, nu ska ni få säga. Återigen, inga grannar. Det finns aldrig grannar för de här husen. Vi har hallen, antar jag. Ni ser ju, det fukt, luktar lite mugg här, tror jag. Lite mögeldoft skulle jag gissa att du får på köpet. Men det är kul, men det här valvet och de här dörrarna, det har nog varit fint en gång i tiden. Jag menar, jag är inte säker på att det går att rädda då. Jag vet inte. Jag är ju ingen expert på fuktskador. Men jag vet ju så pass mycket att det här huset har en. Men dörrarna är helt skeva och allting bara, ja, det ser jag ju själv. Det ser ut som att man blir sjuk bara av att gå in här. Jag kan dock inte förstå hur man lämnar ett så här fint hus. För återigen, i sina glansdagar har ju det här huset varit skitfett. Kolla kakelugnen, kolla tapeterna. Det har nu varit ett otroligt fint hus från början. Varför lämnar man bara det till att bli? Ja, men det här, alltså ni ser ju hur liksom tapeten fucking svart bara, svart mögel. Inga rutor. Ja, det är ju bad alltså. Det är ju otroligt bad. Ja, det... jag vet inte, som sagt, jag vet inte ens om detta går att rädda. Här kan du inte ens sitta och vänta på döden, för det finns ingen sits på stolen ens. Taket flagnar bort. Spikar bara överallt. Men det är ju otroligt deppigt. Jag tror tapeten
fin från början. Det är så jävla deppigt när man bara låter hus förfalla på det här sättet. Kolla de här kakelugnarna. Så jävla fina. Det är liksom en stor kakelugn här, en här. Men jag antar att det finns ingen värme förutom kakelugnarna säkert. Du måste säkert elda för att liksom ha någon värme. Så huset var säkert fint typ så 1875. Liksom. Så det är säkert därför det har liksom möglat sönder kan jag tänka mig. För det är väl ingen som har varit här och hållit värmen uppe utan de har förstått kallt i tiotals år. Kolla på den här tapeten. Den har antagligen varit skitfint innan. Och nu är det bara liksom svart mögel deluxe. Det är som att bo i en grön mögelost bara. Och det är jag väl inte jätteintresserad av. Det kan jag ju inte säga. Vi ska komma ihåg att det är bara 40 000 kronors skillnad från, på det här huset. Och det här huset. Jag skulle ju säga att det är mer värt att lägga 40 000 kronor extra för det här. Än det här. Alltså, men här kan vi snacka gammelsverige. Kolla, det är som att kärna smör i för fan. Jag tror inte det finns el i det här huset, to be honest. Eller? Där kanske det hänger en lampa i och för sig. Jag menar, det är ju ingen riktig spis. Du eldar. Och jag har ju inte sett ett enda element. Och jag tror ju inte det är golvvärme direkt. Så att alltså... Jo, titta! Ström finns! Jag ser en sån liten... litet eluttag. Okej, el finns ändå. Det är ju kul att säga. Men det är ju också spökhuskänsla deluxe. Alltså, kolla på här. Så som en kuliss. Men som sagt, deppet som fan. För jag tror nu det var jävligt fint i sin liksom heyday. Det har eldats. Fy fan, vad mysigt. Och det är ju mer än vad man kan säga om viben just nu. Det här är inte mysigt. Det här är bara vidrätt. Det är så att jag är inne i liksom spökhuset på Gröna Lund. Jag gillar det inte. Men det kan bli billigare. 100 000 kronor. Nu är det så jävla billigt att det är helt sjukt. Gamleby, Västerviks kommun. Minns jag inte fel tror jag även detta är Småland. Och då kan man ju undra så här om jag sänker priset. Går kvaliteten upp då? Nej, nej det gör det inte. Kvaliteten går absolut inte upp. Ni ser ju bara ytterdörren. Alltså den, ja, den hintar om vad som kommer på insidan kan jag meddela. Jag menar det är ja, det är svart på golvet. Ja, det är mycket fläckar är det. Det är rätt mycket fläckar. Jag tror det räcker ju inte med målarfärg här inne liksom. Jag kan också meddela att det här är de bra rummen i det här huset. Ja, ni kommer få se. Mycket svartmögel är det ju. Jag ser ju svartmögel typ överallt. Det är ju liksom, om fuktskada var ett hus så hade det ju varit det här huset ungefär. Ja, det är ju så pass mycket svartmögel att det är ju nästan mer mögel än vanlig tapet man säger. Ja, här är det svart och här saknas det tak och det hänger och slänger och... ja, oh. Men det finns ström kanske. Vem vet om den funkar. Men eluttag existerar. Man undrar återigen hur blir det så här. Alltså för att huset, det var ju okej at some point. Och sen så någonstans på vägen så hände detta bara. Man kan ju undra när. Jag menar vad fan, kyl och frys håller liksom på att bukta ut så här. Det ser ut som håller på att ramla ut ur skåpet. Kolla svart är jag. Fy fan, man blir ju sjuk att bara gå in i det här hemmet. Det är ju verkligen så. För fan, du andas ju in i mer mögel här än vad du gör under livstid. Vad fan har hänt här? Har någon använt lampan som en pin hjärta. Hur blir det så här? Det håller bara på att kollapsa ut. Frågan är hur länge det har stått. För jag menar, man kan de här vara ifrån? Man försöker datera. Det är ju typ 70-tal kanske. Fast i för sig spisen ser inte så jävla gammal. Och den är nog inte 70-tal. Det kan ju inte ha stått så jävla länge. Men det förfaller ju snabbt uppenbarligen. Det är också förvånansvärt okej badrummet då med tanke på hur resten ser ut. Visst, det ser ju ut som skit. Det ska jag ska ju inte ljuga. Men förvånansvärt okej ändå. Här har vi nog ett rum som inte är förvånansvärt okej. Det ser ut som att rummet har drabbats av pest bara. Böldpest. Jag menar det är ju så mycket svartmögel. Man kan ju ta hit ett forskningsteam och ni vet forska på ny penicillin här inne. Shit vad det ser ut alltså. Hur blir det så här? Nu är vi ju nere i källaren tror jag. Jag säger min, alltså what? Det var så här. Här står det en space. Där är ett nytt kylskåp också. Återigen, de här ser inte ut att vara så gamla. Så vem fan har bott i det här? Man kan ju för fan inte bo i detta. Ser ni hur mycket svart? Allt är ju bara svartmögel överallt. Har du tagit ner tapeten har det bara varit svart under. Alltså hela huset är ju bara möglet. Det är ett under att någon ens vågade gå in här för att ta bilder. Man hade ju bara så här, riv det bara och sälj tomten. Det hade varit bättre. För jag menar det här ser ut som en fucking mardröm. Men återigen, inte så gammalt kylskåp. Vem har bott i det här? Man kan inte bo i det här. Ja, här kan man duscha nere. Dubbeldusch, sparrum, sparyta. Kan du också hänga upp whatever the fuck this is. Usch. Tveta sina kläder igen. Aldrig i livet. En till toalett får du återigen. Ja, det ser ju ut. Även här svårt att veta om det går att rädda eller om du bara får liksom jämna skiten med marken. Men det är ju de alternativen du har om du vill bo i hus och inte har mer än 200 000 kronor. Varsågod. Hoppas du tyckte videon var rolig. Om du gjorde det får jag gärna en like. Eller lämna en kommentar och så vidare. Jag uppskattar det. Så får jag ta hand om varandra. Kommer jag tycker att ni är helt fantastiska så ses när vi ses. Oj!